brun och sen så. Ja, nu har jag fes brun. Okej. Men menar, det är ju kul. Det är ju roligt att få en ha lite annorlunda färg. Mm. Inte ha som alla andra. Mm. Den där ponnyn som du... Nej, det var inte du som lånade den. Det var ju, ja. Den har hon tjejen som red innan. Har den. Okej. Det går det till. Ja. Vad är det, 90 nu? Nej, det är 90 bara. Katarina, vi ser hur man hoppar två gånger då. Vad säger du? Vi ser hur man hoppar två gånger. Jag tänker om hon river då. Oj. Det är därför folk är så illa. Ja, men jag tänker vilka är som... Man... Fem hoppar man två gånger. Fem, fyra, och tre. Ja, fem ser jag inte ens. Ja, men fem är ettan. Där är det. Okej. Det är lite trångt. Det gjorde han bra.